Tjena allihopa, hur är läget? This is Welsh ASMR AD2. Oops. How are you doing? Hey, how are you doing? Hey. So, idag, jag vill läsa bok på svenska. Eftersom jag lär mig svenska. Jag är från Wales, såklart. Jag kan inte så god prata på svenska. Förlåt. Ursäkta mig. Okej. Jag vill läsa historia på svenska. 1000 år på 2 timmar. Det är tidigt förmiddag en söndag i mitten på mars. Familjen Lundström sitter vid frukostbordet. Hela köket är ljust av sol. Definitely not in Wales then. Ute finns bara lite snö kvar på den norra sidan av huset. Och på den södra sidan syns redan det första få blommorna. Nu är det mindre än en vecka kvar till den 21 mars, säger Bo glatt. Den 21 mars, är det inte en vanlig dag, undrar Ashley. Det är väl någon på hans arbete som fyller år, då kanske tror Jesper. Vet ni inte vad den 21 mars är för en dag, suckar på. Det är ju då som sommarhalvåret börjar. Just den dagen är dag och natt lika långa överallt på jorden. Men sedan blir dagarna längre än nätterna. Också här långt uppe i norr vill dagarna aldrig ta slut och nätterna finns nästan inte. Både Bo och jag älskar sommaren, förklarar Margareta. Men redan idag tänker jag gå ut i solen och visa Ashley Karlstad. Det har hon väl redan sett. Hon har ju varit här jättelänge, tycker Jesper. Ja, men det är nog ingen som har berättat för henne om Karlstads historia, och det tänkte jag göra idag. Historia, då stannar jag hemma, säger Jesper. Bra, då kan du hjälpa Bo att diska efter frukosten, skrattar Margareta. Är det någon annan som vill gå med? Jag ska gå ut med Ricardo, säger Julia fort. Men det finns någon annan som redan väntar vid dörren. Och det är Sigge. Han sprang dit så fort han hörde vad Margareta sa. Titta på Sigge. Han förstår allt man säger. Och han tycker mycket om historia, skrattar Ashley. Margareta, Ashley och Sigge går söderut längs älven emot centrum. Solen står rakt framför dem. De Sigga nosar på varje träd. Jag tycker om älven, säger Ashley. Jag kände mig som hemma så snart jag fixade den. För den ser ut som Sacramento River. Det var väl älven som fick människor att bygga en stad här. Ja, både klar älven och sjön. Vännen skulle dra, jag tror. Det var ju lättare att resa på vatten än på land. Innan det fanns några vägar. Redan på vikingatiden. För 1000 år sedan vet man att människor samlades här 2 gånger.
om året. En gång på vintern och en gång på sommaren. För att tillsammans lösa problem och komma överens om vad de skulle göra. Det hette att hålla ting, och så kom platsen att heta Tingvalla. Och där många människor samlas börjar man snart köpa och sälja saker till varandra. Och så byggde väl några hus för att kunna bo kvar till nästa gång man höll ting. De har kommit till cykelbron över den östra älvgrenen. Till höger ligger Värmlands museum och till vänster Lerimuseet. Där hela familjen var för att titta på tavlor i januari. Vi går till turistbyrån först, säger Margareta. Där kan man få hjälp att titta i Karlstad. Det ligger i samma hus som stadsbiblioteket. Det vet jag. Jag brukar gå dit och låna böcker. Och jag tror inte att jag behöver någon hjälp. För jag hittar redan i stan. Just när de kommer fram till stadsbiblioteket stannar en bil. Mannen som kör öppnar fönstret och frågar. Ursäkta, hur kommer jag till tågstationen? Margareta ska just svara när Sigge ser en annan hund som han vill leka med. Han springer runt Margareta så Ashley får svara. Fortsätt däråt. Hon pekar mot centrum. Efter ett kvarter ska du gå åt vänster. Måste jag gå? Mannen ser frågande ut. Då får jag ta en annan väg. För jag behöver ha med bilen. Nej då, du kan köra också. Efter ett kvarter tilltar du åt höger. Sedan skör du förbi stora torget och fortsätter två kvarter till. Sedan måste man ta åt höger. Det går inte att sköra rakt fram. Efter ett kvarter har du tagit tågstationen till vänster. Där kan du sköra in och ställa bilen. Få se nu, säger mannen. Rakt ett kvarter, sedan åt vänster ett kvarter, sedan åt höger. Förbi torget till och till höger där det inte går att sköra rakt fram. Så ligger stationen till vänster, är det rätt? Ja, det är det, säger Ashley. Hej då. Det gjorde du bra, säger Margareta när Sigge har slutat springa. Kom, nu går vi ner till vänstra älvgrenen. Snart är de nere vid älven igen och fortsätter fram till bron. Här är residenset där landshövdingen bor, förklarar Margareta. På andra sidan älven ligger Värmland Opera. Men jag skulle ju berätta för dig om Karlstads historia. Jo, Tingvalla hette platsen där man samlades för att hålla ting och för att köpa och sälja. Senare hittade man järn i marken i Värmland och många sköde sitt järn hit till Tingvalla för att sälja det. Järn var ju bra att göra verktyg av. Men så kom kungen på att han kunde ta ut skatt på järnet. Om han gjorde Tingvalla till en stad. Och eftersom kungen hette Karlstad.
Karl the Ninth. I Tonde fick staden heta Karlstad. Det var 1582-1584. Och där ser du kungen som står staty på andra sidan gatan. Oj, vad han står högt uppe och arg, ser han ut när han tittar ner på oss. Ja, det var nog som ett kungar på den tiden. Men vem är kvinnan som står staty här? Undrar Ashley. Hon står ju på marken som vi. Så hon kan väl inte vara någon drottning? Nej, det är en kvinna som hade arbete på en restaurang här. Just som min mamma och pappa. Tänk om man sätter upp statyer över dem i min stad. Ja, om de är lika snälla mot alla som kommer till restaurangen som den här kvinnan var. Så kanske man gör det. Eftersom hon alltid var så glad fick hon heta Sola. Man säger så för solen i Värmland. Men Karlstad har också fler dagar med sol varje år än nästan alla andra städer i Sverige. Så Sola i Karlstad kom att bli en symbol för staden. Det är därför som hon står staty här. Nej, Sigge, du får inte kissa på Sola. Är det en staty på andra sidan älven också? Där framför operan? Ja, det är Selma Lagerlöf. Hon var författare och kom från Värmland. Hon fick Nobelpriset för sina böcker 1909. Hennes hus i Mårbacka är museum nu. Så vi kan åka dit och titta i sommar om du vill. Det är inte långt från Karlstad. De går förbi ingången till Mitt i City, ett av Karlstads shoppingcenter. Titta, här är nästa staty. Och jag vet vem det är, säger Ashley glatt till Gustav Fröding. Man kan se att han var författare, för han har en penna i handen. Ja, och där borta står en författare till staty, Margareta Becker. Det är Nils Ferlin. Båda Fröding och Ferlin var födda i Karlstad och båda blev kända i hela landet för sina dikter. Ferlin var yngre än Fröding och levde 1861. Jag vet inte. Nummer. Varför dansar han på ett bord? Det ska nog visa hur han levde. Men även om han firade och var glad, hade hans dikter alltid en allvarlig sida också. Jag kan läsa något av honom för dig när vi kommer hem. Medan de pratade hade de kommit fram till torget. När de kommer hem är de trötta i benen. Bo och Jesper har inte bara diskat efter frukosten utan också lagat lunch. Alla sätter sig vid bordet medan Sigge lägger sig under dig. När de har slutat äta går Margareta efter en bok och läser högt för hela familjen. Inte ens av Nils Ferlin. Inte ens en grå liten fågel som sjunger på gröjan kvist. Det finns på den andra sidan och det tycker jag nog.
blir trist. Inte ens en grå liten fågel och aldrig en björk som står vitt. Men den vackraste dagen som sommaren ger har det hänt att jag längtat dit. Tack så mycket. Tack så mycket för att visa den video här. Click like, drop me a comment, let me know if you have been to Karlstad ever or if you live there, that would be great. Berätta till mig, and click subscribe if you're new to the channel, and I will leave another video here similar to this one, and just say god natt, tack så mycket.